Ni bröt förlusttrenden. Det var väl kanske det viktigaste ni ville ha ifrån er här i Örebro idag, för med er 3 poäng hem till Skåne. Ja, definitivt. Vi tycker inte att vi varken har spelat bra eller fått med oss så mycket poäng här på sistone. Så att, ja, det var viktigt för oss. Sätter ni in detta på kontot krigarseger? Ja, det gör vi. Jag tycker i och för sig att andra perioden är riktigt bra. Första står väl och väger. De har väl de hetare chanserna, men vi är inte dåliga där. Men det är en liten trevande första period från båda lagen, tycker jag. Andra perioden är vi riktigt bra. Sen i tredje får vi verkligen kriga. Det är helt rätt. Och då, jag tycker vi gör med det nära. Vi står upp för varann och vi täcker skott. Och August spelar fantastiskt i mål också. Så att, vi får ihop det tillsammans. Du var inne på efter förra matchen att ni inte skulle släppa så enkla mål. Ni släpper ju 0 idag, så ni släppte uppenbarligen inga enkla mål idag. Nej, och vi pratade om det. Jag frågade faktiskt Oskar lite efter. För det är en sak vad jag upplever, en sak. Han är ju där ute mitt i skiten, tänkte säga. Så att, han upplevde att vi var starkare runt mål. Fick bort lite klubborna bättre. Han såg lite mer puckar och sådär. Målvakten är ju så pass bra, så ser de puckarna, då tar de dem. Så att, det är vårt jobb att se till att det är städat och klart. Jag fick känslan av att ni... Att de blev lite griniga, Örebros offensiva spelare Kovac och Bromé och de här, att de fokuserade lite på fel saker. Var det någon uttalad sak att ni skulle få dem i icke-balans, så att säga? Absolut inte. Vi ska ju spela tight. Vi sa att vi måste gå mycket hårdare i egen zon. Jag tycker vi tappade de sista matcherna. Då blir det att de får komma närmare och närmare mål och komma också med avslut i slott och sådär. Så vi var intensivare, tycker jag, ända från mittzon och hemåt. Och det är klart, då får man inte så mycket utrymme och det kan väl bli störande. Och sen var det några närkamper här och där och lite bjäbb och sådär. Så att vi fick dra nytta av det utan att det var någon strategi i sig. Det här skulle ju kunna bli ett lag ni stöter på i en åttondelsfinal. Var det, upplevde du också som att det var slutspelskaraktär över det här? Nej, det kan jag inte tycka. Jag tyckte det var... Eller det var väl en bra match liksom. Men jag tycker inte att det var någon extra hetta direkt sådär. Inte vad jag upplevde.